De startar sällan och gör nu årsdebut. Okej. Okay. BFMs andra avdelning favorit är nummer 1 Silverett ifrån ett bra utgångsläge. Jürgen Wester har ganska väl förspänt den här dagen. En av dem som absolut kan vara med och slåss som en toppplacering är nummer 1 Silverett. Det var jättefin debut även om det bara räckte till en fjärde plats. Men det finns mycket fart i den här kroppen och innerspår bör passa perfekt. Så givet första streck. Mm. Nummer 5. Förlåt. Jag drog till lite grann där också. Knapp favorit är 14 Norrstam Värn. Det har svängt lite grann där också. Ja. Nummer 5 Rulle Rock har gjort det rätt så bra inledningsvis och kommer nu tillbaka efter att ha åtgärdats. Och ska egentligen riktigt också vara rätt så bra igång och befassas. Liksom 11 Barbaris, så att säga. Nu vi pratar nummer 14 Norrstam Värn. Var en ju fantastiskt fin då i debuten för Jocke Elving. Och det var en storstilad insats fram då till andra platsen efter att ha gjort ett tufft slutvarv. Tycker absolut den här hästen ska ses tidigt även här, trots att 20 meters tillägg inte är det optimala för hans del. Men givet streck på kupongen är det, så det blir 4 hästar på mitt förslag. 1, 5, 11 och 14. Okay. Och Lihatten nu. Nu ska vi säga att det är inte mycket omsatt i nuläget. Drygt 100 000 kronor på V5 när vi står och pratar här nu. Men ändå, 70% på nummer 3 Parker nästa. Ja, och det jag tänker sälja till mig till den gruppen, för nummer 3 Parker, det är en jättetalang som sagt, en av många fina chanser idag för Westholm. Den här hästen skulle vara förvånande om man inte vinner det här loppet, så det är givet singelsträck. Jättefin häst här som kommer att klättra ordentligt upp i klasserna redan i år. Ja, vinner det här, ja. Ja, singelsträck. Vi går till den fjärde avdelningen. Ska vi se här så att jag säger rätt, för det har varit jämnt här också. Det är det nu också, nummer 9 Orlandina. 27%, 25% på 4 Graces Candy. Ja, det är ett öppet lopp. Men i Orlandina har ju gått hyggligt utan att för den ska glänsa någonting. Men det här är mycket mer passande gäng den här gången än vad som har serverats tidigare. Nummer 4 Graces Candy har ju haft rykte om sig kunna betydligt bättre än vad hon egentligen har visat på sistone. Har ju nu tränat på i vinter och kommer åter här efter som sagt uppbyggande jobb och brukar, som alla Westholms hästar, vara rejält förberedd när de kommer ut i start. Ska absolut sträckas. Den 7 Tritons Ariel, den som kan överraska läget, borde passa när man ritar också. Varför springer tiderna, men inte ju som har visat någon kämpavilja. Men borde i alla fall passas med kraft av innerspåret. Så vi ska sprida sträckorna lite grann här. Men i första hand i varje fall 1, 4, 7 och 9. Mm. Och i den sista avdelningen då, favorit Westholm på nytt. Du var inne på det, han har väl förspänt. 2 Santos de Castella. Ja, passande. Det här är en häst som... Det här är rent och sagt, det här skulle kunna vara ett singelsträck på i varje fall flerkupongen, men det skulle kunna vara ett singelsträck även på stora lappar, för här är det vinna eller försvinna. Och i kraft av att det bara 2 hästar på första volten bör hon kunna smygas igång och därmed kunna komma iväg felfritt, och då är det med så är mycket vunnet. För det är det häst som besitter kapacitet som egentligen borde vara överlägsen konkurrenter den här gången. Så det är klart att det borde vara en jättefin segerchans. Men galopprisken finns där och därmed är det på sin plats att gardera. Och då i varje fall med nummer 5, I'm a Keeper. Mm. Som bara spelar på 6%. Ja. Ja, då gör vi en summering då, Lasse. Spiken, ja. Du gick där på storfavoriten, ja. Det är storfavoriten av den 3, nummer 3 Parker, som jag har svårt att se förlora det här loppet, för jag tycker det var en jättefin häst. Mm. Luring då? Ja, det är lite små lurigt så att säga, men när vi ändå var inne på i den första avdelningen då, där Opalis är storfavorit, så vill jag faktiskt varna för nummer 5 Motens Dibaba, som gör årsdebut, men som såg riktigt, riktigt bra ut i värmningen. Mm. 8% just nu på Motens Dibaba. Okej, okay. V5 startar alltså i lopp 4.